Det var inte illa. Men hörru du, jag tycker det fattas något. Vad kan det vara då? Jo, så du tittar i skålen här. Jaha, ostsmörgås är till soppan, det har jag hört talas om. Men riven ost i soppan, det är i varje fall en nyhet för mig. Jo, om jag strör lite i tallriken här ska du se vilken piff det blir. Härligt. Den där skålen med riven osten i kan förresten bli ett ständigt inslag i matbordsbilden. Riven ost är för övrigt en krydda som kan användas till lite av varje. Inte bara soppor utan också stuvningar, spaghetti, risotto, ja varför inte grönsaker. Det är ett billigt och bra sätt att ge charm mot vardagsmaten. Ja, det är tydligt det att osten kan spela en biroll på matbordet. Och kanske också i matlagningen. Ja, varför biroll? Det finns faktiskt tillfällen då osten spelar, ja, nästan huvudrollen. Ser man på. Nästa år så skulle Tore Wretman ha fyllt 100 år. I Novisen vid spisen, som var ett av Sveriges första matlagningsprogram, gav han oss ett osttips. Så jag tänkte ge mitt osttips. Det vi ska göra är en färskostglass. Så det blir lite grann som en sorbet som är perfekt till sommaren och bara servera med färska bär. Så det vi ska använda, färskost. Där ska bara blandas i en bunke. Så färskost, 250 gram. 300 gram gräddfil. Extrem grädde. 200 gram mjölk. Och 200 gram socker. Nu får ni försöka memorera här. Får jag vispa ihop där. Rör ut lite klumpar. Sen ska vi köra det i en packoet som är en glassmaskin som är anpassad för restaurangkök. Det man skulle kunna göra är att använda en vanlig glassmaskin som man köper på en vanlig elektronikbutik. Så vispa ihop där. Så man får bort de här färskostklumparna. Häller det eventuellt i en glassmaskin eller som vi gör nu i en packo bunke. Så åker den här in i frysen. Medan glassen frös så hann jag springa ut och plocka lite färska hallon. Vilken tur jag hade. Så ser glassen ut nu. Skedar upp den. Så där lite oregelbundet. Häller på lite hallon. Och glad sommar.